Det är dags för seriens andra äkta Stockholmsderby och det är upplagt för en rejäl fest i ett fullsatt Globen med två formstarka lag, båda med tre raka segrar i bagaget. Och det härliga publiktrycket smittar av sig på både Djurgården och AIK som bjuder på bra intensitet i matchinledningen. Men trots flera bra chanser i början på perioden uteblir målen. Istället kommer det första målet precis i slutet på perioden när intensiteten hade mattats något. AIK har powerplay, Oskar Sten går på sin egen retur. Oskar Ahlström kan slå in ledningsmålet för AIK som också blir periodens enda mål. Men AIK fortsätter målproduktionen omgående. Här ser vi nedsläppet i mittperioden. Johan Andersson slår till med ett hårt slagskott som ställer Mark Ovoya i Djurgårdsmålet. 0-2 kommer endast 10 sekunder in i period 2. Och Djurgården har en reduceringspuck i mål halvvägs in i perioden. Men Mattias Tjärnqvist bedöms göra en sparkrörelse och målet blir inte godkänt. Istället är det Kristoffer Ottosson som gör 1-2 någon minut senare. Med den här styrningen på Josef Boumediennes skott. Men AIK skaffar sig illa kvickt en tvåmålsledning igen. Häng med nu, Stefan Johansson följer upp från backplats och sätter snyggt 1-3 på Kent McDonalds finfina passning. Inte ens en hel minut efter Djurgårdens 1-2-mål. Och målkalaset fortsätter med ett nytt snabbt Djurgårdsmål. Mattias Tjärnqvist styr in David Prints skott 14-16 in i mittperioden. Men målstimmet avbryts strax efter det här när isen som för kvällen är riktigt dålig går sönder i Globen och lagen får ta en tidig pausvila. Efter omspolningen kommer ett till mål i andra perioden. Mark Ovoya gör en präktig målvaktstavla och bjuder Daniel Bong på 2-4. Men det är på håret. Det krävs en videogranskning för att se att tiden inte är ute. Målet kommer i periodens absolut sista sekund. En riktigt, riktigt tung smäll för Djurgården. Och förstås ett väldigt psykologiskt viktigt mål för AIK. Som kan gå in i tredje perioden med en tvåmålsledning. Och det är mycket riktigt AIK som vinner till slut. Spiken i kistan kommer i den 13:e spelminuten. Ett snyggt samarbete mellan bröderna Ahlström. Som gör att Oskar Ahlström blir tvåmålsskytt. AIK vinner återigen med 5-2. Precis samma siffror som i förra derbyt. Och AIK var bättre och vinner fullt rättvist. Men det som dröjer sig kvar på näthinnan är ju Mark Ovoyas prakttavla som i princip säkrar AIK-vinsten.